Det här är Tillbergabon Björn Eriksson. Idag är han glad pensionär och har tid att utforska grannskapet. Han har hittat allt möjligt. Döda älgar, döda rådjur. Men nu är frågan om han inte har hittat det mest mystiska hittills. Mitt i backen för cykelvägen, förbi Bössebergsparken, finns ett mystiskt hål. Ja, och går vi förbi här med hundarna brukar göra för att gå motionsspåret runt. Då har jag sett det här hålet flera gånger. Sen har jag börjat fundera, vad det är för hål? Och det är aldrig någon som har kunnat svara på det riktigt. Med en fråga. Så nu tänkte jag, nu går vi ut så här, då kommer vi kanske nå svar. Ja, någon i Tillberga måste ju veta vad det är för någonting. Ja, det ser mycket mystiskt ut. Det är ett fint hål med. Det är ju murat och det är ju slaget med järn runt öppningen och allting. Så det måste ju ha varit någonting riktigt bra någon gång. Vad skulle man kunna tro? Någon militär hemlighet? Ja, det är väl kanske att ta i, men jag vet inte. Det kanske var något konstgryt för även någonting. Eller också de har haft någon rök eller någonting. Det är... Jag vet inte. Ja. Det finns alla möjligheter. Och det här ligger alltså mitt i backen, cykelbanan vid Bössebergsparken. Ja, mitt i backen ungefär. Upp till Bösseberg. När jag tagit mig hit till det här mystiska hålet, nu ska vi utforska det. Hundägarna har antagligen använt det här som soptunna. Fy! Det får man inte göra. Ja, det var inte direkt något stort hål. Men om du är någon som vet någonting om hålet så kan ni höra av er till TV Tillberga.